Ja, då är jag här nere 3 januari och filmar. Här var det mycket snö. Här är det säkert och gravt och sprängt och lite sånt där. En stor gravmaskin. Några högar. Gissar på att detta är rötter som ligger här. Och det här var naboarnas favorit, piggmaskinen. Mycket, mycket snö. Och tornet står. Det, ja. Ingen värme på där i.